Hej, Sabba heter jag. Och det här är Flisan som är 11 månader gammal, som är en maltipo från vår uppfödning. Jag har fått låna hem henne idag från hennes matte Inger för att gå igenom lite pälsvård och prata lite grann om tovålden som faktiskt är just nu i den här perioden. Och även klippa henne och visa lite tips och tricks och dela med mig av hur jag gör med våra maltipo. Så, jag har badat henne och jag har fönat henne. Om du vill ha tips på hur ett bad går, hur jag går tillväga när jag badar en maltipo, så finns det video på det också i vår pälsvårdsserie. Men det jag ska prata om nu tänkte jag som många går igenom, eller alla går igenom med maltipo. Och det spelar ingen roll hur mycket jag än instruerar och förklarar när de är valpar, så blir man ändå lite chockad över att nu har min hund tovat igen totalt från ena dagen till den andra. Det är nämligen så att de här maltipo, de fäller ju ingen päls. Så när de hamnar i tovåldern så tappar de inte pälsen på golvet, utan den fastnar i pälsen här. Och det blir ju som en ullmatta, och det kan vara jättesvårt att reda ut. Och tovor är väldigt, väldigt obehagligt för hunden. Det stramar i huden. Så många gånger om det är så att man lämnar in sin hund till en frisör, hundfrisör, och så är den genomtovig, då rakar de ner pälsen. För att stå och tovutreda i flera timmar eller vad det nu tar är ingenting som är speciellt snällt för hunden. Har de någon enstaka tova så är det absolut inga konstigheter, så är det lätt att reda ut. Men har det blivit som en enda ullmatta, då är det bättre att raka ner, korta ner ordentligt och börja om från början. För pälsen växer ju ut. Det här blir ju riktiga små pälstroll. Tovåldern börjar ju från 6 månader till året. Och Inger här som har Flisan är jätteduktig med pälsvården. Hon badar regelbundet. Jag rekommenderar att man badar och fönar sin hund torr var sjunde, var tionde dag. Och att man kardar och att man kammar. Jag ska visa hur vi gör. Och för att verkligen säkerställa att man inte har några tovor, så gör man det var sjunde, var tionde dag. Då kan man ta sig igenom den här tovåldern väldigt lätt. Men är man lite slarvig eller inte har fått kunskapen om hur man ska gå tillväga, så kan det bli problem. Eller man kanske inte ens upptäcker att hunden är tovig. Man kanske bara kardar pälsen så här och tycker att ja, men det här blir jättebra. Det känns jättebra. Och sen så är tovor nere i botten. Så att jag ska visa hur vi gör. Där det lätt bildas tovor också, det är ju här, öronen. Här, där det blir friktion liksom, i armvecken liksom. Benen. När det blir som just nu så är det oktober ute och det är ju fuktigt ute. Och vartannat så är det varmt och då tovar ju pälsen igen mycket lättare också. Så att då är det jätteviktigt att man verkligen borstar igenom pälsen varje dag och kammar igenom. På våra vuxna hundar som har gått igenom tovåldern och så badar jag fortfarande var sjunde, var tionde dag. Men där är knappt så att jag behöver sätta kammen i pälsen mellan baden. En ren päls, den tovar ju inte lika lätt som en smutsig päls. Så är det så att man är ute på promenad, det är fuktigt, det är grusigt och sen så får det här torka, då det är nästan som att pälsen, liksom hårstråna klistrar ihop sig med varandra och då kan det vara, då blir det bildaste lätt tovor. Så bada ofta, kamma och borsta i en ren päls.
så är det väldigt grusigt ute, så om man tar in hunden efter promenad, skölj av tassar och mage så att man får bort den här smutsen och gruset. Och gärna då också att man fönar torr, och gör man det inte att man bara handdukstorkar när hunden sedan har torkat, ja men karda igenom pälsen ordentligt då och kamma så att du ser att det inte finns några tovor. Använder man när man nu istället för halsband och koppel att man använder sele, så bildas det också lättare tovor här omkring. Jag känner att Flisan, hon är ju väldigt tovfri egentligen, men jag känner att hon har lite tovor här, och det är precis här där selen sitter faktiskt, och där blir det ju mera friktion och då bildas det mera tovor. Eller vad säger du, Gumsan? Ja, det här är inte så jättekul. Nej. Du är jätteduktig. Nej, men så att jag har badat henne då. Och det man kan göra också om man har en hund som är lite tovig, när du badar och har balsamet i pälsen, så kan du karda samtidigt när balsamet sitter i. Det är väldigt, väldigt effektivt för att få bort tovor. Så, då tänkte jag visa hur jag gör när jag borstar. Och det är väldigt lätt att, ja men man kanske borstar lite här och man borstar lite där och sådär, så tycker man att det blir bra. Jag gör så här, någonting som kallas för line brushing. Så att jag tar parti för parti, sektion för sektion. Och jag börjar, det finns inga rätt och fel, men jag börjar oftast bakifrån. Så jag lyfter upp pälsen på bakbenet och så börjar jag karda lilla tassen här. Släpper ner lite mera päls och så tar jag nästa sektion. Så att man kan säga att jag tar centimeter för centimeter här. Och den här flexikardan, den flexar ju väldigt bra och den är väldigt skonsam mot en mer fast karda. Och den har två sidor, en mjuk sida och en lite hårdare sida. Om det är så att man behöver reda ut tovor, så använder man den mörkare sidan som är lite mer fast. Jag känner här på insidan av låret att hon har en tova. Och det jag kan göra då är att jag tar en effileringssax och så klipper jag ett par klipp rakt genom tovan. Nu är det svårt för er att se här, även för mig. Men jag tar tag i tovan och inte för nära huden nu, utan klipper rakt igenom tovan. Och sen så tar jag min karda, då tar jag den grövre sidan. Jag kan lyfta upp det ena benet här så att det blir lättare. Och så kammar jag ut och ser om tovan släpper där. Och ser att jag får med mig tovan här i kardan. Bra. Väldigt smidigt. Så nu tror jag att den är borta. Så kontrollerar jag med kammen. Jag kontrollerar nu hela benet. Här hakar jag i. Det behöver inte alltid vara en tova. Det är bara en liten, liten knuta här. Och den upptäckte inte jag med kardan. Men det gör jag med kammen. Så att jag har en kam, en gles tandad kam för att kontrollera pälsen här. Så då känner jag den här lilla knutan här, och den är ingen som jag behöver
klippa igenom med effileringssaxen. Nu kan jag ta den direkt med kardan här. Jag tror att den släpper. Man kan höra på ljudet också på med kardan när det släpper. Så. Nu kan jag kamma igenom hela benet. Och så ska vi se insidan. Det hakar i lite till där. Liten tuss kvar. Av en liten tova. Så, nu har den släppt. Bra, då är jag färdig med ena benet. Då fortsätter jag med andra bakbenet. Så. Jag börjar nerifrån, lyfter upp pälsen och så börjar jag karda. Här ser jag att hon har en tova. Här är det jättelätt att det bildas tova. Och den är lite större. Så då tar jag min effileringssax, klipper lite grann i tovan. Och så bara kardar du. Det man gör med effileringssax, om jag skulle ta en vanlig sax och klippa bort, då blir det ju de här skarpa klippen. Och då syns det ju mer i pälsen och det är lite tråkigt. Så då tycker jag att det är ett enkelt och skonsamt sätt att få bort tovan, att klippa rakt igenom med effileringssaxen och sen karda ut. Duktig du är, Flisan. Vilken tjej. Så, jag tar kammen och så kammar jag igenom och kontrollerar om det är några tovar. Här i hasorna bildas det jättelätt små tussar, små knutor. Det är knappt, man ser dem inte. Jag känner den inte ens. Utan det är bara när jag kammar igenom här så märker jag att jag fastnar i här med kammen. Så. Bra. Duktig tjej. Så här. Ja, det är just benen som är blir väldigt lätt tova där. Och du vet, det är så fin päls, den valppälsen, och sen så när de byter till vuxenpälsen så är den något grövre. Så att det är så otroligt lätt att det bara blir som en liten ullmatta. Nästan som en liten lovikavante. Jättebra. Så, då tar vi svansen då. Jag kammar igenom den. Här ser jag en tova. Här vid svansroten bildas det också lätt tovor. Och jag känner att den tovan är ganska tätt in till svansroten här. Så. Då tar jag effileringssaxen. Jag håller vid svansroten så att jag inte ska råka klippa henne i huden, för det är inte skönt. Så jag klipper lite grann med saxen, effileringssaxen, och så kardar jag ur.
Beroende på var tovan sitter någonstans, är det på insidan låret, så då kan man ju faktiskt bara klippa rakt av, klippa bort tovan. Så att det beror på lite grann var den sitter, men är det här, så att då vill man ju inte att det ska bli ett hack här i pälsen, utan då vill man ju att det ska se lite fint ut ändå, även fast man har tagit bort en tova. Duktig du är, gumman. Vilken duktig tjej. Ja. Vilken duktig tjej. Så nu kan jag igenom här. Kan man igenom hela svansen. Ja, jättefin. Då fortsätter jag med frambenen då. Eller jag kan visa, ja. Nej, men vi tar nästa frambenen, så tar vi kroppen sen. Så, vad duktig du är, gumman. Då tar jag upp pälsen så här. Och sen så börjar jag karda nerifrån. Sektion för sektion upp. Och vet jag med mig att det är tovor, det är lite småknutor här, då tar jag den grövre sidan. Och så tycker jag att jag också hör på ljudet när den har kammat igenom och separerat alla hårstråna. För det är det som kardan gör, och den går ända ner i botten. Här är också en liten tova. Och så kammar jag igenom här nu. Kammen hakar i här. Kommer inte igenom. Kvar där. I tovåldern så är det ju lättare såklart att ha lite kortare päls, och även på vintern på vuxna hundar så är det också lättare med att undvika tovor om man har lite kortare päls. När jag klipper sen så ska jag tala om vad jag använder för skär och så som jag tycker är lagom. Kan jag igenom här igen. Tovfritt. Perfekt. Så. Då tar vi sista benet nu. Och jag brukar göra så att... Så nu tycker inte hon att det här är så här jätteroligt. Jag tycker att hon är jätteduktig. Men jag vet att hon inte tycker att det är så roligt. Hon blir lite stressad. Även fast matte håller på med pälsen väldigt ofta och gör som hon ska, så tycker flisan att det är lite jobbigt. Och det är fullt förståeligt. Så då gör jag så att när jag har borstat igenom hela henne, då tar vi en paus. Så att jag tar lite kortare pauser med en hund som tycker att det är jobbigt att stå på bordet. Då behöver man inte köra allting på en gång. Så, här nu. Här på insidan. Här har hon där selen har suttit, har hon en del tovor. Så då tar jag effileringssaxen här.
Klipper ett par hack. Klipper ett par hack där. Och så kardar jag. Vad duktig du är, gumman. Åh, vilken duktig tjej. Så duktig. Och jag gör så, sen när jag klipper också, så brukar jag faktiskt raka precis här i ljumsken. Här. I armvecket eller vad man säger. För att det behöver inte vara någon päls där, så att det inte blir den här friktionen heller. Så där kan man ha väldigt kort, och det är ingenting som syns från något håll heller. Men benen vill vi ju ha tofria. Bra. Perfekt. Så där. Kroppen, då börjar jag också bakifrån och kör min lilla sektion för sektion. Så jag tar ena sidan här. Jag tar den fina sidan, för jag vet att hon är inte speciellt tovig på själva kroppen. När man fönar så kan man ju också lätt se var tovorna är någonstans. Så då tar jag sektion för sektion. Jag lyfter upp pälsen och så kammar jag liksom sektion för sektion. Bakifrån här. Jag lyfter pälsen. Håller pälsen lite grann. Men bara så pass lätt att den ändå, när jag borstar, att jag får ner håret sektion för sektion, bit för bit. Och här hör jag ju också då med kardan när den har separerat klart hårstråna. Duktig du är, gumman. Åh, så duktig du är. Man är väldigt lätt med kardan också, för den är väldigt skonsam, och just att den flexar, så gör den inte ont och är inte obehaglig för hunden, så det behöver man inte vara orolig för. Klart, finns det tovor, då blir det obehagligt för hunden alltid. Men när du kardar på det här viset så är det väldigt skonsamt. Så där hade vi gjort. Lyfter upp pälsen och kardar bit för bit. Jag tar min kontrollant här nu då, och så kammar jag igenom pälsen. Och då ska den lätt, som den gör nu, den ska lätt glida igenom. Överallt. Hakar den i någonstans, där är den tova då. Då får jag gå tillbaka med kardan. Så kammar igenom pälsen. Så i tovåldern nu då, så är det här extra viktigt. Kamma pälsen varje dag. Och är det så att du har lämnat in din hund och har fått den nerrakad, ja men börja om från början och så kamma igen, även fast den är korthårig,
Så kamma igenom pälsen bara för att få in den här rutinen. Och gör man det varje dag, ja, men då går det ju jättefort. Då blir det inte många minuters pälsvård. Nu vill hon ta en paus. Jag ska bara ta ansiktet. Så. Och öronen, då håller jag alltid i öronlappen så att jag inte drar i själva örat, utan håller örat i ett fast grepp så. Fast men mjukt grepp såklart. Och även här att jag kammar igenom den här, då ska vi se. Ja, här. Som jag sa, här bildas det ju lätt tovor också. Bakom öronen. Så här kan man också ha lite kortare päls. Här sitter en liten tova. Och då är det också jätteviktigt här nu att jag inte råkar klippa i öronlappen. Att jag verkligen håller en distans här. Skulle det vara så att tovan är ända ner i öronlappen, ja, men då är det bättre att raka bort den tovan. Så. Så kammar vi igenom igen. Inga tovor. Så här bakom örat här, lätt att det bildas tovor. Man kan ha öronen lite kortare också för att det ska bli lättare att underhålla. Här med mustaschen kan det också bli en del tovor. Har en lite mindre stålkam här och borstar i ansiktet. Som ni ser här så hakar jag i där. Här hakar jag i. Och då drar jag ju inte, utan jag bara konstaterar att där hakar jag i. Så då kör jag lite linebrushen här också. Så jag tar fram pälsen och så tar jag sektion för sektion. Och den mjuka sidan här då i ansiktet. Duktig du är, Flisan. Bra. Jätteduktig. Åh, så duktig tjej. Vilken duktig tjej det är. Ja. Där. Det är en liten tova. Tar jag bara klipp. Håller i tovan. Pälsen liksom från botten så att jag inte drar i pälsen. Så att hon ska känna något obehag. Jag vill inte släppa. Så då klipper jag ett par klipp till. Och så kammar jag ur där. Så. Så tjejen. Hur blir det här nu då? Du är ju duktig gumman. Hon borstar ju mustaschen. Så en söt tjej. Är hon färdigutredd? Magen. Här kan det också bildas en del tovor. Jag kommer göra så här. På magen kommer jag raka. För att det ska bli mer hygieniskt. Och insidan av bakre låren. Så att jag behöver inte engagera. Och har hon tovor här. Så behöver jag inte reda ut dem nu. Utan de kommer jag raka bort. Duktig du är, gumman. Åh, så duktig du är. Bra. Perfekt.
Så där. Så då är det en liten paus nu för henne. En liten kisspaus och en lekpaus. Och sen så ska vi börja klippa.